Mårten, vi är på plats på fiendemark här på Kaknäs, derbyträff inför matchen på måndag. Först och främst, första träningen på Råsunda idag. Råsundas plan var jättebra. Den är aningen mjuk, men jag föredrar det jämfört med som det var förra året, tycker jag, lite väl hård. Så skrudd upp så halkar man inte heller, så det kommer bli bra. Det var väl mer än just hårdheten som var skillnaden på planen i år och planen förra året? Det var det, men jag tänkte mer på sensommaren till exempel. Jag antar att du tänkte på första matchen eller? Nej, det såg bra ut. Bollen är lite annorlunda i studs också jämfört med plastgräset som vi är vana vid. Det är väl den största skillnaden också. Derbyträff nu, du bevisar att det börjar närma sig. Känner man av det på truppen? Ja, vi har släppt lite på träningen nu, så benen ska vara pigga och formtoppade nu tills på måndag. Och visst, det är lite spänningar i truppen, men ingen som visar sig på fotbollsplanen sådär att det är någon som är övertaggad, utan det är mer förväntan i truppen. Förändrar det snacket bland spelarna? Nej, utan vi är än så länge det är det ganska avslappnat. Vi får se hur det blir den helgen när det blir söndag träning. Jag skulle påstå att jag ibland blir lite överraskad över att spelarna kanske har sämre koll på motståndarlaget än vad tror du. Hur bra koll har du på Djurgården? Jag har bra koll. Särskilt på de spelarna som jag kommer ställas mot. Man tänker på fot, höger, vänster, spelstil och så vidare. Sånt har man ju koll på. Sen har man en generell bild också som vi också går igenom tillsammans hela laget, så den får reda på den. Vad skulle din generella bild vara utav motståndet på måndag? Ja, nu satte jag mig på sängen här. Men nu har jag inte sett Djurgården i år. Men vad de gjorde förra året, så gjorde de det bra mot oss. Särskilt i alla fall. Och vi tycker alltid som när vi möter lag med skickligt anfall, eller kant- och anfallsspel, så får vi viktiga övergångar. Det är när vi själva inte får, det finns vissa lägen där man inte får tappa bollen. De gillar att få upp bollen på forward, sätta tillbaka den. Och så har de en, jag kommer ihåg förra året, Kennedy som är väldigt snabb i djupled också. Så vi får se om vi ställs mot honom också. Så det tycker jag är det farligaste vapnet. Sen tycker jag med finländarna är duktigt, gör det bra också. Särskilt han på innermittfältet, han är duktig. Från AIK-håll då, jag ställde den frågan förut, om du kan utveckla lite mer vad Djurgården skulle vara orolig över. Någon speciella spelare kanske som är ett extra hot? Ja, de som kan göra det lilla extra som krävs för att bryta mönstret i anfallsspelet, Mohamed, Viktor, som kan ta sig ur situationer och sen så vi kan komma ut och skapa inlägg på andra kanten och så vidare. Det var det jag sa förut där med triangelspel, komma ut och sen komma till målchans. Sen tror jag även att fasta situationer kommer att bli avgörande också. Vi har bra fötter, det kommer göra mycket. Klockan 19.55 så där på måndag, då lär ni stå i spelargången. Vad tror du först går i ditt huvud vid den tidpunkten? Det vill bara hålla känslorna på plats. Jag kommer ihåg vi sa en sak som Miller sa förra året var att man inte ska hålla på att skrika och så i spelargången, utan överlåta det till motståndarna, utan var kylig och håll känslorna på plats helt enkelt. Så det är väl det. Sista frågan, har du något klassiskt derbyminne? Du har ändå varit med en hel del år, eller har du någonting att delge? Jag har några derbybrytningar som jag är väldigt nöjd med. En på Enrico kommer jag ihåg. Nu är jag inte säker på året, jag tror att det är 2008. Ganska tidigt på säsongen. Och sen också för guldåret, men då lyckades vi skada också på när Jürgen Kontra höll på oss där. Och skulle göra något alldeles förvågat, så... Men det löste sig ändå rätt bra. Det löste sig, men så kom ett landslagsuppehåll där, så var jag tillbaka sen. Så det kändes bra ändå. Pärta, då får jag tacka så hemskt mycket. Och så hoppas vi på en jäkligt skön tillställning på måndag. Ja, det gör vi.